Efter beskedet igår att Barbro Lill-Babs Svensson gått ur tiden så vajar flaggorna på halv stång i hennes hembygd Järvsö. Kyrkan har hållit öppet extra länge. På flera platser har det funnits kondoleansböcker och på Lill-Babs torg har många lämnat blommor. Den folkkära artisten har kommit att förknippas starkt med hembygden i Hälsingland. Hon har beskrivits som Järvsös urmoder. På plats i ett snöigt Järvsö finns vår reporter Magnus Wennerberg. Magnus, vad har det egentligen betytt för bygden att ha Lill-Babs som en slags ambassadör? Oerhört mycket. Hon har ju blivit Järvsö kan man nästan säga. Hon har ju bevarat sin relation till sin hembygd hela livet. Det var hit hon åkte på sina ledigheter för att fira stora högtider och så. Och sen hon har ju själv varit angelägen om att hon också velat göra något för Järvsö. Så förutom att hon har pratat mycket om det i medier och så, så har hon ju också drivit flera projekt, bland annat det här kaféet som hon har startat här. Och hon har gjort ett starkt avtryck, det märks på flera platser. Och bland annat finns det en utförsåkningsanläggning för cykel och där är lederna uppkallade efter henne, hennes döttrar och hennes låtar. Så där finns leden Barbro och leden Claes Göran bland annat. Och snart har ju då gått ett dygn sedan beskedet. Hur vill du beskriva stämningen i Järvsö idag? Man sörjer fortfarande Barbro. Hon, som du sa, kyrkan höll öppet igår och folk strömmade dit från hela trakten igår och även till de här minnesplatserna. Vi står bland annat framför en av de här vid Lill-Babs torg för att lägga ner blommor och så. Men samtidigt är det tydligt att om man pratar med, samtidigt som de sörjer henne, så får de ändå nästan som ett skratt för att man minns henne med hennes, för hennes värme, glädje. Och ja, det gör ändå att det finns något positivt, väldigt positivt man tar med sig också.